Oh, animal. Death Leopard Animal. Japp, yep. Endast för er där hemma helt enkelt. Eller om ni är borta. Det får ni välja själva. Japp. Yep. Men nu är det dags för det här. Vi ringer Gärda. Shit. Man är alltid lite spänd alltså. Vi får se om hon svarar. Man vet ju aldrig med henne. Hallå. Hallå. Hallå, ja. Är det Gärda? Ja, det är det. Oj då. Oj. Vad glad du låter. Det är Daniel och Mattias här från After Rock. Men det kanske du hör. Ja, ja. Vet ni varför jag skrattar? Nej. Jag kom just på min granne Britta, vet ni. Ja, du gillar inte henne, va? Vet ni vad Britta rimmar på? Nej. Vet ni det? Ja, ja, det vet vi. Det vet vi. Ja, jag kanske inte ska säga det i radion då. Nej, vi avvaktar med det. Ja, hur är läget annars? Ja, det är så roligt när jag ringer sina ungdomspersoner till mig. Ja. Vad har ni på hjärtat då? Nej, vi slår en pling och det är ju, vi har ju ettårsjubileum med vårt program idag, så att vi har lite extra firande, och det är klart man vill ha med våran favorit Gärda då i radion. Ja, det vill vi i varje program i och för sig. Men ni, jag tror jag har fått hepatit C. Jag ser så dåligt. Jag kan ha det. Ja, tveksamt. Det är helt hundra alltså, men det... Hur skulle du ha fått det, tänker du? Nej, jag vet inte. Kanske Göta varit otrogen. Jo, förresten så vaknade jag natt, han var inte hemma. Jag tror att han hittade någon ny yngre kanske. Men han har alltid varit svår att tillfredsställa. För han, jag menar, han kallar mig för medelmutta. Det var inte så snäll. Hallå? Hallå? Nej, det var inte snällt. Det var riktigt taskigt faktiskt. Ja, det var det. Jag har ju svårt att tänka mig att du är en medelmutta i och för sig. Nej, det tror inte jag heller. Du, hur i övrigt då? Vad händer i helgen och så här? Jo, där ska vi hitta på något roligt här. Jag sitter och läser tidningen här. Så såg jag här nu. Det kanske ni känner till. Jag läste här att det är fler och fler papper som tar ut något som vi kallar för pippaledighet. Har ni hört om det? Nej. Pappaledighet har vi hört talas om. Nej, det stod pippa tror jag. Ja. För då får de ju mer barn. Det är ju inte rätt. Nej. På tal om barn förresten, har du några barn? Ja, det här, jag har en 4-7 stycken eller något där. Några fler kanske. Så en svår fråga. Jag måste fundera lite på det. Ja. Ja, det är inte lätt att komma ihåg hur många barn man har. Nej, jag ska kolla med Göte. Han svarar inte, jag vet inte var han är. Han kanske är ute på promenad eller något. Ja. Ja. Nej, vi måste väga på pojken. Jag har inte tid med er nu. Nej, vad ska du göra då? Nej, jag ska på damerna. Ja. Jag måste lägga på nu. Ja, okej, okay, vi förstår. Ha en trevlig helg då, Gärda. Vi är snart igen då. Ja, jajamän. Vi hör av oss. Nästa vecka. Hej då. Hej. Ah, herregud. Ah, vi tar en låt, va? Ja, det gör vi.